Ni måste alla tro att jag älskar djuren. Nej, men det gör jag. Men det finns några få saker som verkligen gör mig rosenrasen verkligen arg och sur. Och de ska ni få den ta del av nu. Så hej och välkomna till min dag. Och 24 dagar är det så välkomna. Och det finns någonting jag verkligen avskyr. Eftersom att jag är väldigt god ute i tid liksom. Redan i november började jag slå julklappar, började köpa dem, jag var ute i god tid. Men alltså det är så mycket julrush, det är så mycket kaos. Alla ska bara knuffas fram, jag ska fram. Det dör presenten min. Men så själv bara kommer där bara, jag kollar lite för skojs skull. Men okej, jag gömmer mig i ett hörn och folk bara ska fram och det erbjudande, speciellt nu innan Black Friday, folk börjar köpa julklappar, folk ska verkligen fram. Det stressar, stress. Medan det borde vara en högtid full av harmoni och lugnhet. Men det är verkligen stress. Folk måste fram, folk ska köpa julklappar dagen innan, folk ska köpa julklappar, folk har slut, allting ska slut, folk går sönder, folk springer, det går fram. Och stressen slutar aldrig. Och det får få stress över andra stress när folk stressar över att de själva är ute i sitt. Och då blir det en stress på min stress som är stressad. Sen så stressas den och den stressas och stressas och stressas. Och alla blir stressade. Och de tycker även också tycker det är jättejobbigt. Det är det här att hitta julklappar till mitt egna kön. Liksom jag vet att jag tycker om, ja men alltså jag är inte så alla heteromän och bara proteinpulver. Vi ska BCA, skivstång, bänkpress. Liksom, vad önskar sig heteromän och heterokillar? Vad vill de ha om man sitter där och bara, gillar ni ljuslyktor? Nej. Gillar ni doftljus? Nja. Gillar ni filtar? Nja. Gillar ni mascara? Oklart, men antagligen inte. Och jag kan inte bara random bara komma in i en ljusbutik och bara, hej! Och de bara, tja. Jag bara, jag ska ha någonting manligt. Och de bara, vad ska du ha? Ja, men du vet sånt här, proteinpulver. Och de bara, vad ska du ha för något? Va? Finns det olika? De bara, ja men alltså det finns ju, vad är det nu finns? Och de bara, jag bara, ja men du vet, det alla killar tar. Ja men alla tar ju olika, ja men jag vill bara ha det var och hela tar. Jag vet inte vad, alltså, men man kommer där och bara, nej. Vad vill heteromän ha? Så därför är jag lite glad att jag inte har så många heteromän som vänner, så jag slipper det. Eller när man sitter där på julafton och så säger typ så här: det som ska vara jultomten. Ja men god jul Fredrik, önskar farmor. Ho, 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 ho. Och så ska man sitta där, alla kollar på en. Allting är på dig. Du sitter där, du får knappt upp paketet för den är inslagen som bara den. Det är tejp och papper och snöre. Så tappar du julklappen och man bara sitter där. Man kan alla bara sluta kolla på mig. Jag vill inte att du kollar mer på mig. Jag orkar inte. Jag vill öppna i fred. Men alltså det är fortfarande jättemysigt och skönt. Men det som är bra får man bara kalla alla sluta kolla. För liksom jag blir typ bara, too much attention just right now for me. Samtidigt som man sitter där och bara, vissa slår ju verkligen in julklappar hårt och det är tejp. Alltså min pappa, han slår ju paket, det är verkligen såhär, en kartong med tejp. Så man kommer där bara, jag får inte upp den. Och samtidigt är liksom, julen är så mycket materiella saker så man får ibland saker som man inte ens vill ha. Men man måste ändå bara, åh tack mormor, de här stickade strumporna jag alltid önskat mig. Och mormor, den här saken, vad fin den är. Kommer alltid använda den. Mamma, har vi kvittot? Fick du kvittot? Har du kvittot, mamma? Alltså, oftast har jag inte fått saker som jag inte vill ha. För liksom, jag har gett en lista och sen då typ de äldre får mig pengar. Men ibland kommer jag bara, jag vill inte ha det här. Har du kvittot? Nej, så utöver att jag verkligen älskar julen, den är fin, fantastisk. Och allt är så underbar. För julen är så underbar. Så finns det många saker som jag avskyr, hatar. Men så är det med allt, du kan inte älska allt, du kan inte göra allt, du kan inte hata allt. Det måste finnas en balans här i livet. Och så är det. Men det var allting för idag. Hoppas ni gillar, glöm inte gilla, kommentera, prenumerera eller vad ni gör. Så hörs och syns vi någon gång senare. Puss och kram!